Yeah.
fylla. Thank you.
Come here.
Så där, hörs det nu? Nu känns det som att jag borde ha ljud. Det var till 17 då som jag hämtade här. Alltså, men det var en... Oj, vilken block. Kan någon konfirmera att vi har ljud igen, eller? Märkligt, jag vet inte vad som hände, men det var en inställning i själva OBS i studion som hade hoppat ur. För jag hade ju ljud tidigare ju. Tack för informationen. Vem vann det sista gamet då? Har vi någon koll på det? Nu här? Jag har varit helt borta här ett tag. För visst hade vi ljud från början. Otroligt försvar. Bra spelat. Vi ska se nu, jag får gå ut och kolla, men jag gissar att det står... Ja, precis. Jag tror också att jag har fått fram att jag har en. Den där sitter, det var lite tur. Se vad vi hamnar här. Jag har inte någon aning om det, men förhoppningsvis är vi tillbaka. Martin Tengroth, när du skrev till mig förra gången, hörde du mig då? Eller har vi varit ljudlöst hela? Oj. Vem var det klipp i? Och där var det 2-2. Så, nu ska vi förhoppningsvis vara tillbaka. Tack Ola, jättesnällt. Fin volley. Nej, okej, okay, jag fattar. Men då var det väldigt märkligt att den där hade hoppat ur. Då vet jag vad jag ska göra, inställningsändringar ifall det är motsvarande eller vad jag behöver kontrollera. Men det där var en standardinställning, så jag är så förvånad över att det inte fungerade från början. Men kul att ni är här med mig. Nu blir jag glad, för det var därför jag var så förvånad att ingen, när jag bad om att någon skulle... Jag ber om ursäkt att det inte har varit något ljud, men jag var helt hundra på att det funkade. Nu ska jag vara lite mer uppmärksam nästan. Tack för att ni påpekade att det var tyst. Det som jag pratade om, det som bland annat Martin frågade. Och det var poäng där va? 30 lika. Denna fråga som är lite intressant. Josh spelar alltså backhand i servmottag och Dennis spelar backhand den hinner. Oh, bra gjort. Jättefin lobby. Nu är det trolleri. Oh, jobba då! Nej, vad synd. Nej. 40-15 känns steep va? Det borde vara 40-30. Dennis spelar servmottag, eller spelar backen när de servar. Så det är rätt ut det. Bra spelat. Det borde varit gem va? Ja då. Vi har 2-2 då i fall beräkningen stämmer. Oh, vilket bra. Otroligt bra gjort.
Nej, den är lång och sund. Oj, bra tag. Bra volley av Josh. Fin poäng igen. Bra bandäcka ner på fötterna. Bra retur igen. Dennis har hittills, som jag kommer ihåg det nu, även fast det har varit lite strul, har haft väldigt lätt för att hålla sina servegame. Och det, om jag inte missminner mig, så är det typ 8 raka poäng eller något liknande i hans servegame. Jag kan ha missat någonting där under strulet, men det som jag, de som jag, som jag trodde att jag kommenterade. Jaha, hur mår vi i chatten då? Har vi några härliga reflektioner över det här? 3 on serve i andra set. Det är ingen... Kalle chans till att det är mot bra. Oj, vad bra gjort. Här, det är fint spelat. Bra taget av Josh. Det räcker inte riktigt. Kalle är omutlig. Synd. Nej, fel. Rätt. Väldigt bra lobby. Lobbar väldigt bra, Dennis, måste jag säga. Och så lite missförstånd i mellan Kalle och Sjön. Den är inte riktigt lika bra. Rätt lika. Det var mer av en Morgan-lobb där. Brett och kort. Oj, vad fint. Nej, som jag också försökte säga innan då, när det var tyst, det var att jag tycker att Kalle spelar väldigt fin offensiv padel och rör sig bra och kommer väl, som det där till exempel. Och det är GM, 4-3. Och ja... Bra boost. Den sitter. Oh, och så chans, fina handleder. Otroligt vackert. Måste älska den här foranflippen. Får utdelning för backhandserven där. I högsta divisionen tycker jag nog att vi ska kunna få över dem där på första servarna. Den är bred. Oh, den sitter. 30-15. Av Dennis som kliver in och stänger till vinkeln där. Det där gillar jag verkligen. Istället för att liksom, som en annan brukar göra, att man nästan backar när man känner att nu blir det jobbigt, då kläver man på istället. Vilket är ju naturligtvis helt rätt melodi. Försöka framkalla lobben istället, för den hinner man upp. I alla fall de här spelarna. Fel. Det är 40-30 och 4-3. Tryck på fel knapp.
City, ja, då blev det rätt till slut då. Ja, då stämde jag scoreboarden igen. Där hade man ju tur som en tokig. Och även den som höll på att flya ut den där. Den blev istället en utrullningsvolle. Nästan omöjligt att ta. Fyra lika. Då ska vi se om de orkar hålla i det här då. Fin retur. Lågt och bra. Så ser jag, kan man vågar. Och vad bra spelat nu. Ja, det är fantastisk paddelpoäng. Jättefint spelat. Både Kalle som bäddar för det där och han följer med och bara kliver ner diagonalt. Det där var inte riktigt lika bra. Men lite missförstånd igen där i mitten tror jag. Det är andra gången det händer nu. Men väldigt, ja, kul att se dem så synkade. I poängen innan då kanske jag ska säga. Bra volley. Jättefint. 30-15. Försvar. Oh, han hinner med att använda den. Ja, det var starkt att den som nästan blev överspelad. Men Lukas... Ja, nu ska vi se. Viktig poäng, 30 lika, 4 lika. Nej, det var ju lite synd. Beroende på vilket lag man hejar på. Fin serve, bra tur. Jula! Nu! Jula! Nej, jättebra spelat av Kalle. Vi har guldboll. En viktig sådan. Ja, nu är det jag som har gjort fel igen. Nu är det rätt. Herregud, vad svårt det ska vara. Jörs tar den. Det där var lite nya järva grepp. Jag kanske inte tyckte det var jättesmart spelat. Men... Jaha. Det var en udda kniv i lådan kan man väl kalla det för. Väldigt speciell så. Lite som att be om att bli satt i underläge. Fin tur. Fin tur. 0-15. Ska vi se om de orkar breaka tillbaka då. Anton lika. Börja ut och dans. Tre breakbollar. Jag har tur igen. Det är framförallt chans får han man ska försöka hålla sig från. Bra spel. Vi har breakbollar. Han är väldigt bra på att få en lite lätt toppa där som dyker ner under nätkanten. Fina handlöver. Vi har guldboll och breakboll och setboll och hela konkarongen. Den är bred. Ja, där lyckas hon vända på den berömda steken. Vi har 6-2, 6-4. Ja, men bra spel. Kul. Jämnt. Det gillar vi. Jämna matcher är roliga matcher. De kommer definitivt hinna spela klart för det har gått relativt snabbt ändå. De har varit effektiva. Någon som har något tips för Juan och Kalle? Vad borde de göra och vad borde de inte göra? Thank you.
kan det ju vara med slaggers liksom. Martin Eriksson, är du kvar i sändningen? Får du gärna... jag ser att jag kollade banan där som vi pratade om. Har du någon uppdatering där eller? Då kör vi igång. Juan servar. Tar. Det är starkt gjort av Dennis. Inte lätt när det går så fort in i gallret. Någon vanlig lobbmiss av Dennis. Men även solen och fläckar. Det är inte heller helt vanligt att ha på. Lika. Jag snackar om att eventuellt kalla det över nätkanten, men nu släpper det. Oh, han är nått på spåren där, den gode Juan. Men tyvärr så slår han den lite för brant. Den såg den inte tokig. Grym lobb. Det är guldboll. Den lobbar upp i balken. Där såg den riktigt bra faktiskt. Den ruttlar en bra lobb. Det är bra takt. Här har vi den lilla flippade forehanden igen som ger resultatet 1-0. Det är starkt att vända breakbollarna och ta hem nypa första gamet. Det tror jag var viktigt för dem. Stolpe, andra serve. Det är en jättefin backhandboll. Precis rätt ut då. I love it. Oh, trolleri, trollera. Kalle går in och visar touch. Fin lob. Oj, han tar den. Här, dubbelslag. 3-15. Där gör ju Dennis så otroligt bra. Lyckas hålla halvvolleyn så lågt. Och under det... kanten för Kalle så att han vänder hela den poängen. Vilket var ju snuskigt bra gjort rent ut sagt. Ja. 40-30. Bra gjort av Kalle. Det var viktigt att inte sluta spela för att få poängen över. Oj, vad fint. Herregud, vilken fin backen. Återigen med den lilla överskruven. Guldboll. Det
Oh, det är så nära att han orkar få över den där. Den fina volley av Dennis som håller med mycket spinn. Han får gräva djupt i knäna för att försöka komma under bollen. Till slut så höll det inte längre. Redan om man får en virtuosen där nere, höll jag på sig. Jag skulle vi sluta med jinxen kanske. Synd. Gillar att Dennis lobbar där. Oj! Trött vänta. Fin retur. Så det var jättemycket spinn i den som kom tillbaka. Och den är bra. Han lyckas. Ja, det är bra spelat. Sätt lika. Skoningslös. 40-30. Jag tror att med tanke på att vi har två backhandspelare som kanske är så att de bör attackera mer i forehandspelare på forehandspelaren ifall ja, ni hör, jag kan inte prata idag, jag ber om ursäkt. Attackera mer nere i förhörnet kanske. Det kan ju vara en idé för att försöka göra någonting annorlunda efter de två första seten. Så vi ser ifall Dennis har ett lätt serve game igen då. Fin smash. Ny första serv. Skön, var inte riktigt spelklar. Kom inte med på den i alla fall. Han lever. Ah, det är bra spel till Dennis igen. Han gör processen kort igen i sin egen serv. Nu är det så lugnt och tyst i chatten så det blir oroligt att jag inte hörs igen. Hörs jag? Som inte var uppdaterad i scrollen. Nu missar jag första poäng eller var ställningen i första bollen också. Så nu är det någon som har vunnit någonting som inte jag vet vem som har vunnit. Det var ett dubbelfel i alla fall, va? Så 0-30 eller 15 lika. Oh,
dum med det. Martin Eriksson har en plan. Det måste vara 30 lika eller 15-40. Vi får se nu. Då borde det vara 15-40 nu i sådana fall om jag inte är helt ute och cyklar. Då är det game, ja precis. Så, nu är jag kanske lite bättre uppdaterad. Tack Ola. Det var ju att jag som blir lite fel när eftersom ni ligger lite efter mot hur jag ser det. Oj, där kom den raka smashen lite otippat. Bra gjort. Men det räcker inte riktigt. Bra täckt av den, så jag trodde han faktiskt var överspelad. Och sen kommer den gamla. Och sen den på det. Nej, vad synd! Det är så bra spelat. Det är bra limmat av den som följer upp hela vägen. Och sen så tyvärr så blev det en kvist i racketet att måste ha varit så gjorde att det studsade snett. Och nu är det dåligt. Det är dåligt. Märks det att det kanske inte är det mest samspelta laget. Det är 15-30. Oj, frågan om den sitter. Tack lika. Ja, vad fint gjort. Uppe på läktaren, så långt upp att det knappast finns korv där. Kanske bröd, men ingen korv i alla fall. Det är gameboll. Ah, vad synd, det är så bra spelat. 4-2. Fina droppar, två fina låga droppar i radar och Kalle. Så var och Juan kom fint in i banan på den sista och tyvärr slår hon ett. Den dömer dem ut. För er som undrar vad som är up and coming, ifall ni inte har sett det i på streamen, så är det Dan Himmelsköld, Paul Wikoski mot kidsen. Alltså förmodligen Flodin Sjögren. Det blir en väldigt intressant match det också. Bra gjort av Josh, inte fortsätta utmana. Men bra. De seglar iväg. Anton Lika. Back på backen. 30-15. Nej, jag spelar inte 20-0. Vi toppar i vanlig ordning vårt lag. Jag sänder 20-0. Då spelar vi, då sänder vi den hemma själv på Koski mot, ja, det sa jag alldeles nyss. Så då säger jag kanske inte säger det igen. Bra försvar nu. Fina lobbar. Så slår han en bred. 40-30.
men nu är VM nedtrullad av Dennis. Smart val. Fart. Bra lob. Här är synen. Det är guldboll. Den här behöver Juan och Kalla med sig nu, annars tror jag att tyvärr att tåget lämnar perrongen. Dubbelbreak här är ju inte optimalt. Speciellt inte med tanke på att de har så oerhört svårt i Dennis servegame. Fyra, tre. Det var en riktig knack ut. Ja, just det. Jag har Dennis och... Ja, det har nog gjort det. Det har jag inte ens tänkt på. De har väl bytt, till och med bytt sida i matchen så att den ena... Nu är det... Nej, det verkar som att Josh spelar foran hela tiden. Jag kanske inte har varit, jag kanske har varit så länge. Jag har bara inte tänkt med. Ska du fortsätta blödningen i Dennis servar? Ja. Ja. 40-0. Tanken var god. Hon var där. Släggan in the house. Aldrig glömma släggan. Patrik Everhag. Ett enkelt surgen igen vid Dennis surgen. Han har varit otroligt stabil i sina egna surgen. Det har liksom inte varit tillstymmelsen till något snack. Nu känns det mer så att det är Dennis som spelar. Långt fram i försvaret. Då kan det bli lite knökigt. Jag tror att det är en bra stabil lobb av Dennis och fin dropp. Ja. Det går fort där, fortare än man tror jag. Om det ser ut. Kommer den snabba lobben på volley från Josh. Snor tid av motståndarna. Ja, det är tur. Jag tror att han så lobbar Dennis bra. Oh, en backhand boost som i princip... Oj, nu är det... Nu är det trolleri från alla håll. Bra slag. Trycka och kalla. Inte lika. Den ska ut och trycka sidan. Fint att öka kortstuds. Det är farligt. Fortsätt det. Så att det
Oda sitter, bra gjort. Oda är bred och då har vi break, då har vi en match, första matchbollen, guldboll, genboll och alla bollar. Bra serv. Ja, väldigt snabb serv. Och de är, hänger i. Ja, då skulle knäcken knyta sig ihop, säcken knyta sig ihop. Vi får se om de klarar av det. Det är inte alltid så lätt som man tror. Den var lång. Och den är så väldigt säker på. Fint öga. Bra spelat av Josh. 30-0. Oj, där är den lång. Jag tror den satt först. Jag tänkte att den rullade ut lite väl lågt. Det är 30 lika. En är inte över. Vilken otroligt ja, lite tur får vi väl ändå säga att han touchar den där. Och där görs lite kort. Vi har två breakbollar. Intressant. Såg jag inte riktigt komma över 30-0. Och där har vi bräcket. Och det är 5 lika. Ja, starkt av Johan och Kalle att ta tillbaka det där. I detta utsatta läge. Se om de kan få med sig 2 pinnar då. Dennis tycker han hamnar lite väl långt fram i banan där igen vid ett par till dubbla tillfällen när Josh är nere och sliter. Han lyckas ändå behålla det på något konstigt sätt tills det inte gick in. Återigen lite för långt fram i försvar där. Bra spelat av Kalle. Vackert. Otroligt snabbt uppfattat. Tänk om man kunde röra sig där på en paddelbana. Det hade varit kul att spela paddel. Jösses. Vilket slag. Vilken kontring. Jättefin retur. Och bra värderat. Alltså, jag måste säga att jag... Han är väldigt spelet. Han lobbar i, ofta i väldigt rätt läge. Alltså när han har tiden på sig. Och... Nej, jättebra spelat. Fejka lite. Försöker hålla det lugnt.
oantagen också. 17 gick det där till. Och då har vi breakball igen. Oj, oj, oj. Nej, jag, lite upp. Jag kan förstå att det där känns lite uppgivet. Den där trodde jag också. Den där trodde jag nog var bra. Det var bra tänkt, men det räckte inte riktigt. Det är bra spelat av Sjön. Det var guldboll. Så kommer den där fina fantastiska forehandflippen. Otroligt vackert. Ja, då har vi minst tiebreak för grabbarna. Se ifall vi kan. Så rinner det iväg i den sugen. Oh. Vi har tiebreak. Då ska vi se vilka som har nerverna på plats. Kalle kommer in lite, kanske lite väl aggressivt där, in metrarna för baslinjen istället för att stå kvar och avvakta lite. Måste möta dem på uppstöt, så då blir det för svårt. Täckt av Dennis. Det är smart spelat av Kalle. Istället för att ladda på så siktar de på fötterna på Dennis. Ja. 2-1 och vi är on serve. Spelar ner mot Dennis fötter och gör det nästan omöjligt för honom att försvara. Bra spelat istället för att just smacka på och ge dem bakvägen att jobba med. Där är det 3-2. Ja. Ja, nu är det 2 server av Dennis. I fall det fortsätter att serve. Ja. Aj. Släppte Kalle den där. Jag hängde inte riktigt med. Det kändes som att han hade ett jätteläge där i mitten. Men det kanske gick så fort så att han inte gick att hänga med. Det är on serve fortfarande. 3-4. Viktigt att hålla sin egen serve nu. Bra serv. Bra tur av Dennis. Vi har minibreket. Nu flippen igen.
Åh! Det är så snyggt! Ah, otroligt bra uppfattat av Dennis. Det är 3 matchbollar. Så ifall de lyckas ta sig in i matchen en gång till då. Oh, den är bra. Han tar den ju. Bra gjort. Jag får ett. En smart lob. Får jag slita här? Det är ju väldigt fint spelat. 6-4. Ett minibreak till. Serve igen, hastigt och lustigt. Hade det där varit i backhandhörnet så tror jag att Joshua hade försvarat det där typen av slag ganska relativt enkelt. Men, så det märks att han inte är jättevan där i hörnet. Och gillar det nog inte jättemycket heller för att vara helt ärlig. Den andra serve. Igen av Dennis. Oh! Det är lågt och fint. Ja, det är så bra gjort. Nej. Imponerande. Jag måste ändå säga att jag tycker att Juan och Carl gör en väldigt bra match och faller med flaggan i topp, och i de två sista seten så känns det ju som att de är med hela vägen, och det är väldigt små detaljer som avgör. Men det slutade med en 6-0 i poäng till Dennis och Joshua. Och ja, jag vet inte, så det är inte så mycket mer att säga om tycker jag. Vi tar en liten kort paus och återkommer 18.00 med de som är inne och värmer nu. Polly och Dan Himmelsköld mot Flodin Sjögren. Så hörs vi i höst. Tack för att ni finns. Nej, vi hörs inte alls i höst. Vi hörs relativt snart. Men jag ska fixa lite här med lite scoreboard-grejer, så återkommer alldeles strax. Thank you.
Thank you.
Blir jag kort så straffar jag. Där, det ni alla har längtat efter, alltså min ljuva stämma. Och vi förbereder oss för en match mellan Oskar Sjögren på backen med ryggen mot glaset och August Flodin i den orangea tröjan. Man får sluta av det orange, det blir för skarpt i kameran, så här kan vi ta det. Det här ska bli jätteintressant att se. Nej, vetligen så har ju Dan Himmelsköld en spelstil som de här som kidsen, som vi fortfarande kallar dem för, kanske har svårast mot, tycker jag. Med väldigt varierad typ av spel som man verkligen gillar. Och
Dan Himmelsköld och Paul Bukowski är en ny konstellation för året. Där Robban och Paul valde varsin ny partner. Det är vi glada för. Med nya roliga lag och sammansättningar. Och Kust Lodin showar. Intressant. Så det här ska bli jättekul att se. Oskar är ju tennisspelare va, som har bra klipp i grejerna. Får se ifall han kommer rätt in i matchen den här gången. De spelade väldigt bra tillsammans på KM och höll på att gå hela vägen där Augusta och Oskar. Så det ska bli superintressant. Jag är helt omöjligt att tippa den här matchen. Jag ska väl inte tippa heller. Men om någon tvingar mig att tippa så tippar jag 2-1. Men jag säger inte tyvärr. För jag vet inte. Nej, det ska bli väldigt intressant att se hur det här kommer ta vägen. Men några, kan vi få lite stalltips i chatten? Det skulle jag tycka var kul. Ifall det är någon som kan komma med några fina predictions här. Jag tycker att... jag tror att det... Det ska bli jätteintressant att se hur Oskar klarar av Dan Himmelskölds fina variation i spelet. Och vinklar och allt vad det är. Fina droppar. Ja. Och även Polly är jag nyfiken på CF som har alltså konverterat över från att spela backhand med Robban till att spela föran med Dan. Jag tror att det, ja, det ska bli väldigt intressant att se vad det tar. Och vi gör oss väl klara för match. Se vem som börjar serva. Ja. Martin Sundberg som varit här och spelat med undertecknad idag på dagen. Har ju en bra poäng. Himlen alltid är en favorit. Så då ska vi se vem som får äran att börja serva. Och det verkar vara Polly som drar igång servandet. Vi kan väl ha en liten, så här, liten rolig grej för. Ska vi kolla? Ska vi ha lite koll på hur... Nu ser vi inte det när de servar från andra sidan. Men när de servar från den här sidan, närmast kameran, så kan det vara lite kul att hålla koll på lite så här fotfel och grejer. Inte för att vi ska räkna, men det görs ju ganska ofta. Flodin börjar med fantastiskt forehandförsvar som vanligt. Oj, halvande block. Ja. Kidsen kommer ut guns blazing. 0-15. Bra serve. Utan lika. Sen får vi få se lite exempel på Oskar Sjögrens fina kicksmatch också. Jag hoppas det. Så här skulle det vara ett fint spel. 15-30. Lite marginal. Tanken är god men inte helt rätt. Rätt lika. 40-30. Ja, jättefint spelat av Pollo.
kliver in och bara slår uppifrån och ner och gör jobbet för kidsen. 1-0. Flodin börjar serva i Flodin Sjögren. In på nätkanten, smacka till. Bra serv, bra uppföljning. Oh, det sitter fint. Vilken retur. Nu bollträffar inte igen så sitter den nästa gång. Funkar lika. Oj, vilken retur. Polly kom in och visade att han är forehandvirtuos här. De fina egenskaperna med att vilja fram i banan så nu verkar han ha fått med sig från backhandsidan. Det är lite skillnad i hur det var. Han får inte 40 med tre breakbollar. Oskar igen inne på nätkanten och hugger. Jag tror att det är nyckel för... Åh! Backhackdack! Otroligt vackert. Det där ser man inte ofta. Vi har 2-0. Fantastiskt. Vilket var ingen dålig backhackknack. Det var ju skolboken. Vackert gjort. Jag tror att en av Sjögrens stora utmaningar kommer bli att de försvarar lite längre in i banan och möter väldigt mycket på volley. Så att jag tror att han måste försöka hitta antingen bra tempo i mitten eller ja, det är eller alternativt försöka spela runt sidglas eller så att han inte kan få gå in och stjäla tid hela tiden, för det är han ju väldigt duktig på. Bra tempo. Jag tror jag får byta snus. Det känns som att Dan och Mattias har fått den start de ville. Och ganska olustigt för detta laget i alla fall. Ifall de kan få stopp på bordföret nu och hålla serven. Där sitter en fin lobby. Det här måste jag säga att jag älskar att se Apollo lasta på. Han slår ju betydligt hårdare från forehandbandagen än vad han gör än vad han har gjort när han spelar backen. Det kanske är för att han känner att han får automatiskt lite mer utrymme. Ja, han touchar den med. Nej, det hade varit lite väl mycket. Fel. Shit happens, som Per Nilsson brukar säga. Åh, paddelgodis! Och nära att Dan löste det där faktiskt. Först är ju droppen faktiskt riktigt bra. Det är 40-30.
Vi har 3-1. Vi ser ifall det stabiliserar upp sig lite grann nu då. Det har varit en hel del bra poäng, men också en del egna misstag. Så de borde gå in och ta den där, kan jag tycka. Det blir väldigt överbelastad, kan man säga så. Ja, bra gjort. 0-30. Jag försöker vara lite för trixig nu ett par gånger i serveturen och hela tiden returnera med överskruv. Vilket han kanske håller igen lite grann på, i alla fall på de första servarna. Ja, man kan inte knacka ut den till. Ja, det är ju hårfint. Rätt lika. Ja, det var snyggt att backa en knacka två i samma sätt till och med. Det ser man ju inte varje dag i veckan på den här på vår nivå. Smart slag. Han täcker den. Där kommer dubblans. Vi har breakboll. Starkt av Apollo, nästan rädda upp det där. Det är tillbakaverkat, 2-3. Kontringsass VM på Polkowski idag, den saken är klar. Inte fyskande där heller. Oh, vilket bra tempo. Jättefint slag av Oskar. Ser man att banan blir väldigt bred för Oskar när Dan går fram några steg, något steg innanför servlinjen. Och måste Polly titta väldigt mycket av. Lika. Lugnt och behärskat, ingen stress. Det är det jag älskar mest med damspel, att det känns som att han har lite mer tid än alla andra. Han är väldigt... Alltså, ja. Du har breakboll igen åt andra hållet. Dan tar golden pointen. Det är viktig poäng nu då för att ge en serve på riktigt igen. Nu är det bara väldigt viktigt. Nu då, går det hem. Nu är det farligt. Dan får inte ner den igen. Ja, synd. Tre lika. Fick en tur. Ja, jättefint gjort.
otroligt snabbt av oss, uppfattat av Oskar också, att bara kliva rakt in i mitten och stänga till alla ytor som finns. Oh, Polly fortsätter att slå vinnare. Bra tur. Ja. Det är så otroligt bra gjort av Oskar, både August och Oskar. Jag tycker Oskar läser det där väldigt bra. Han tjuvar inte, utan han är bara väldigt snabb. När han ser att situationen är på väg att uppstå så går han i rätt läge. Nej, nu har Oskar stoppat upp jättefint för att täcka ytorna bra. Det är 15:40. Så det är 4-3. Det är en väldigt sen förändring här. Vilken boll. Jag trodde nog alla, inklusive Dan, att den var död där. Bra gjort och inte. Det är nästan i de där lägena så att man blir så överraskad att bollen kommer tillbaka så man tappar liksom initiativet. Men de höll sig kalla och kommer till slut konvertera. Fint spelat av Pollo. Jag gillar det jag ser av Pollos forehandspel så far. Han har på att utnyttja sina styrkor. Ja. Plus att jag upplever att hans bandeja är... Ja, intressant. Nej, nu trodde jag att det stod 0-30. Ja, det stod 0-30 också. Svårt. 15:30. Tätt lika. Det var 5-3. Jag gillar idén där att Polly bara försöker dutta tillbaka den och ge tillbaka samma problem till kidsen eller till Oscar i det här fallet. Tyvärr så fastnar bollen i nätkanten. 5-3. Ungdomarna har tagit 5 raka. Nu behöver vi stoppa blöden åt andra hållet istället, så ifall det går då. Bra försvar. Fantastiskt bra. Nej, nu ska vi se, så där ska det vara förstås. 15 minuter nu. Thank you.
15. Spelat av Dan som bara lägger ner den på rätt yta i princip i nästan exakt rätt tempo. Ja, det är jättebra igen av Polo som duttar den rakt. Den här gången går den över och då ställer det till direkt. Det är 5-4. Då ska vi se, då ska agnarna skiljas från vetet. Och knäcken ska stöpas i till jul. Jag tror att det är någonting de behöver knyta in. Återigen så blir kidsen de som spelar upp från och ner och då är det omöjligt. Bra spelat. Hinner där. Oj, oj, oj. Ja, det är vackert spelat. Vi har 4 setbollar. Starkt av dem. Hinner upp den där. Sätt. Det är såklart gjort fel. Rensa rätt och se om där. Ja, det blev en ganska rejäl scenförändring. Vi får se ifall hur det kommer ut i andra sättet. Svårt. Ja, jag tycker de, framförallt Oscar, stoppade i blodflödet som hade en hel del enkla missar direkt i början av matchen. Kom ganska sent tror jag, efter lite stressad. Men han spelade upp sig rejält. Och nu lindrar de racket också, så att jag gissar att det, ja, se ifall Dan och Pollo kan komma ut med och ha någonting annat i planen för att vända trenden. Jag tror jag är långt ifrån klart. Se hur herregud, vad händer? Återigen, alltså det Oskar gör väldigt, väldigt bra, det är att han hela tiden kommer närmare och närmare de där duellerna, så att hela tiden, till slut så är det han som spelar uppifrån, vilket blir, det här är ett ganska bra exempel.
då blir det oerhört jobbigt att försvara. Bra slag. Dan Himmelsköld, The Magic Man. Väldigt, väldigt... Ja. Där är den dam vi känner igen. Bra spelat. Nu ska vi se så att jag är rätt här så att jag inte tappar tråden. Ja, vad fint. Bollen tror jag att Polly ska släppa till Dan, för att jag tror att Dan behöver vara lite mer där i den där fina kicksmashen som vi vet att den finns där. Så att Dan får styra lite mer och får komma in i det här med att det blir han som blir spelförande och får spela sitt fina taktiska spel. Sen vet jag inte om det räcker eller liksom om det känns som att, ja. Lobba på den, det är ju helt obegripligt. Ja, men vilket spel, vilken offensiv och vilket försvar av bägge lagen. Ja, imponerande. Nej, 40-15 är korrekt. För jag har alltid koll på scoreboard, men det kan man lita på. Kändes som man först tänkte smasha och sen så försökte slå en lös i mitten och så blev det lite pannkaka. Svårt slag. Så var den där rullad i mitten. Jättefin jobb. Jag tycker Polly briljerar i försvaret. Jättefina lobbar och ser stabilt ut som forehandspelare. Oh! Jag förstår. Nej, men varför gör jag så där för? Där och trycker på fel knappar igen. Det ska vara så svårt. Förlåt att jag skrattar, men det såg ju lite komiskt ut. Det är så nära att få bli en fin backhandknäck och så blir det som ett smashläge för Dan istället. Där är helt rätt. Otroligt vad fint att komma in i banan, Oskar. Jag gillar det verkligen.
där blir skillnad när de får styra lite mer av spelet från mitten i luften, tror jag. Jag tror att det är bra för, alltså, för om Polen försöker släppa dem i mitten i luften, för att jag tror att de som lag mår bra. Bra värderat av Polen igen. Kommentators jinxen is real. En sak som man inte får glömma bort, det är att den här veckan så fyller jag år. Så att klockan 18 april så kan ni komma ihåg att komma förbi med alla fina presenter och sådär. Ja. Det kan ju vara det viktigaste som händer den här veckan. Bra Polly. 4015. Och riktning på den också. Värderat av Mattias där när han först ligger på lite för en snabb block på sig tillbaka, och istället för att tjonga på i ett obalans så bara vika ner den här sidbraset och ställer till för August. Vi ser 2-1. Så det blir jobbigt även fast det kanske inte man tror att det ska bli. Det är bra spel där. 0-30. Nej. Återkommer till det. Jag tycker det ser väldigt bra ut. Polly får han för att spela så otroligt lite får han. Där, otroligt, vilken kontring. Oj. Vad ska man säga där? Det är bara att lyfta på hatten och säga jag bjuder er adjö. Otroligt vackert. Tog med ett poäng när vi klarat andra hållet. Jo, där sitter ju. Damen som det är mycket mer piff, tror jag, när det ser ut att vara, så bara dyker den i rätt tempo också. Då ser man att en djup, lite lösare boll i rätt tempo är inte, eller i väldigt många lägen är ett väldigt bra svar. Två breakbollar kvar. Bollen ska ta den. Bollen tar den. Smart. Lobbar ju som en... Jag lobbar av Polly som nästan rör att poängen att bollen går åt rätt håll. Men nästan skjuter in en hara här, tryckte som. Tydligen ser ut som... Fint spelat.
Oj. Sundbräffet. Följt han lite. Serve. Fett lika. Vi ser ifall de klarar av att hålla in serven nu. Och den lobben är närmast perfekt. Vi har guldboll igen. Får läget, men misstar det tyvärr inte. Det är tre lika. Återigen kommer Oskar in ganska så
obemärkt in i banan och dyker upp på rätt ställe bara. Den har så att han inte var i nätkanten. Den var bra. Så är det lite problematik i mitten där. Jag tror Dan vill ha den där. Nej. 30-15. Jaha, har vi någon i chatten? Talk to me goose. Ensamt här på kontoret. Bra spelat. Inte alltid man är offensiven bara för att man har nät. Och så kommer vi in i banan. Bra gjort om Mattias. Vad händer? Ja, nu har de faktiskt ingen flyt får jag lov att säga. 30-40, vi har breakbollar till kidsen. Fin lobb. Bra gjort av Dan. Kommer slå bort den till tyvärr. Breaket är ett faktum. Så jag får orka ta tillbaka det här direkt då. Otroligt bra uppfattat. Jag älskar mig sedan när man är fiskkrucken. Den är borta. Fin smash. Rätt lika. Alltså, intressant fråga kan jag tycka. Jag, det är klart att Polly själv säkerligen vill hellre spela, säkert kanske vill spela backen. Men jag tycker han gör det, han gjorde det väldigt bra. Han slagit bort ett par bandager som på slutet, men... Det har sett bra ut tycker jag. Oj. 30-40, det är breakbollar. Bra retur. Gör det där enkelt nu. Lite för enkelt. Så här, det gick bra. Fyra lika. Två enkla misstag. Nej, det här tackar man ju för. Jag behöver ju sällskap. Bra lobb.
slag av dagen. Jag har uppfattat det August också. Det slår tyvärr utan till. Vi har 4 breakbollar. En räddad. Lång. Guldboll. Ja. Den sitter, vågar han då? Ta hjälp av gallret. De vänder där, det var starkt. Nu är det kidsen som ska hålla ihop det här och se om de klarar det efter att de har bränt 4 breakbollar. Det brukar ju kunna bli en sån liten, vad fan. Så har man tankarna på fel ställe. Och får en bra start, 15 då. Ofta, men som är kanske ett av de svåraste slagen. Bra lobb. 15 meter. Bra lobb igen. Jag tror att... Ja, han fintar bort. Det var snyggt. 15-30. Bra jobb igen. Ja, nu har vi lite ord. Bra försvar. Den är bra. Bra boost. Där skickar han iväg den. Vi har 3 setbollar. Jag gillar att de bara la över den där. Även om den kanske blir lite lång. Men alltså, det är extremt mycket piffor där från boosten. Så att det gäller ju att vara säker på att man inte skickar in nät. Men hinner han? Nej, han hinner den inte. Jag ljuger. Det är 30-40. Två setbollar kvar. Starkt gjort. Bra taget av Polly där och det räcker till för att ta andra sätt. Ja, intressant. Vi kommer ha tid för att kanske spela klart. Thank you.
Då ska vi se vilka som har huvudet på rätt ställe i avgörande sätt. Dan och Polly som börjar serva. Ska smaka lite kaffe. På sig själv. Lite självaga på det. Det är ja, det är otroligt. Åh, herregud, den är ju på väg att trilla över och det är 1-0. Touch och Dan. Ledarna sitter på rätt ställe. Prova en liten hopp.
liten hoppis. Tappar timingen lite. Ja, bra så. 40-30. Ja, bra slag av Oskar. Bra, mycket bra val. Ett lika. Det här är ju två lag som jag potentiellt tror är med och hugger upp i toppen. Bra gjort av Dan som ligger på lite tryck när han får rätt information av Polly att Oskar är på väg fram. Oj, oj, oj. Det är okej. 15 lika. Tom 40. Rätt 40. Jag lyckas vända det här en gång till då. Det är guldboll. Vem tar den? Oskar tar den. Tyvärr ett dubbelfel på den guldbollen. Breaket är ett faktum. One of those days. Så kommer tillbaka en gång till då. Så att ja, jag kom lite snabbt in i det här sista setet, den gode Dan och Mattias. Kidsen spelar bra också. Det. Väldigt fint in i banan. Ja, nu tror jag att de blir svårstoppade. Herregud vad de spelar med stort självförtroende nu. Den lilla flippen är inte klok. Återigen så är han där framme. Nu får han jobbet däremot. Ja, det är nästan så han är framme och avgör igen där. 15 lyckor.
en sak som man också gör väldigt bra, det är att han täpper till väldigt fint det vinkelspel som Dan brukar. Och 30-15. Det här tycker jag är en väldigt rolig reflektion. Jag har gjort, nu hänger jag inte med alls här, är det 40-15? Jag har tänkt exakt samma sak flera gånger. När vi är så här många som, eller för mig är det här 60 stycken som sitter hemma och tittar på vår lilla lokala serie. Det tycker jag är skitkul. Jag har också tänkt samma tanke som Daniel är, att vad händer, vad hade hänt om alla 60 hade suttit här istället? Det hade varit otroligt roligt. Så någon gång kanske vi borde livesända på plats. Kommentatorer i högtalare. Det kanske inte funkar. Nej, det var en jättedålig idé, tänkte jag på. Eller kom jag på nu. Och det är 3-2. Ja, men det är bra. Fick kolla serven. Se ifall du kan få ett superjämnt sista set då, så att du tar igen det här. Stänger till. Gör det svårt för Dan att få styra med sina, som man kanske är mer van med, att få styra med sina lite mer, om vi kan kalla det för mätarspel och vinkelspel. Stänger vinklarna. Intressant. Nu har de fått det start de behöver i det här gamet. Så de kan slå in julklapparna och lägga ner dem i säcken och sen sedermera knyta dem då. Jättebra jobb. Istället Agos som kommer in och fördärvar, men Polly lyckas lösa det på ett eminent sätt. Det är tre lika. Ja. Eller är det som är ute och cyklar nu? Jag blir osäker. Den sitter bra försvar. Åh, oh, bra gjort. Det räcker inte till. Oj, oj, jag tar den. Rätte 40. Inte helt fel under rätten. Bra serv. Oh, bra taget. Vilket som vandrar han med. Får snabba kidsen. Sitter. Det är 40 lika, det är guldboll. Vilken boll.
Det måste vara på millimeter. Ja, han tar den. Kanske inte gör. De kidsen lyckas vända det där. Det var starkt gjort. Gör någonting åt det där när man slår den typen av slag och får det där tillbaka. Det är vansinnigt fort också. Rätt 15. Ja, nu börjar det bränna till där. Nu måste jag nog byta snus. Nästan så att de redar ut det där, men det blev för mycket till slut. Vi har 4-3. Nej, jag tror att det går till tiebreak. Jag känner det i hela kroppen. 20 minuter kvar. Surrender. Bra spelat av Apollo. Nu 15. De får inte ner bollen och då svänger poängen. Oskar är ju otroligt snabb i volley-volley-duellerna. Det är 15-30. Det är närmast sluttampen. Det gäller orka och hålla i. Tre breakbollar igen. Oskar, eller August, går på den hedliga gamla självagan. Lite redan fått någonting religiöst över det där.
fötterna. Väldigt, väldigt smart spelat av dem. Vi har fyra lika avgörande. Kändes inte riktigt så. Viktigt game. Nu gäller det att hålla ihop det i skallen också. Inte slappna av för att man har fått tillbaka breaket, utan... Den är okej, som vi brukar säga i branschen. Det är 40-15. Backen. Oj. Nej, den sitter. Det är otroligt. Hur hinner han med? Åh! Hur tog Polikowski den? Nu är de illa ute. Nu kommer han fram med banan. Har han lite tur då. Så han behöver inte gå så hårt där. Han är så oerhört nära nät. Och kommer in. Slår ett slag. Ett steg till. Slår ett slag. Ett steg till. Han gör det där så otroligt bra, Oscar. Gillar det jag ser, men nu är det 5-4 till The Gulls. Vilsen behöver steppa upp. Nu ska vi se vad de gjorde av. August passar på att showa lite. Det där var inte lätt det han gjorde precis, kan jag säga. Oskar går in bakom August. Ja. Han bara spelade ner en djupt och det blev lite för... Massa ätterstupan. Sitter den? Den är otrolig låg. Det ser så lätt ut. Jag förstår inte. Det är så orättvist. Osannolikt hur de vänder den på den. Vilket försvar. Så. Det känns 30-40 var matchboll. Frågar han. Nej, han går åt fel håll. Nej! Nej,
Det är inte klokt. Herregud. Det där var mer... Ja, väldigt intressant. Dan tar den. Bra gjort. Det som han har gjort så bra hela matchen och sen så blir det så där som en avslutningspoäng. Det var, jag vet inte vilken, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men det är ju en vinst till 2 till Hemmingsköld på Polkowski, men det kändes lite grann som att i och för sig, de tog 4 raka game nu på slutet, Polly och Dan. På ren skalle, tror jag. Jag är imponerande på något sätt. Jag vet inte riktigt, jag vet inte riktigt vad jag ska säga faktiskt. Det blev... Ja, det är en imponerande 2-1-seger, att säga vad man vill. Det kändes som kidsen hade det. Ja... Jag har ingen riktigt bra svar på det här faktiskt. Jag undrar inte vad som händer. Får jag gissa så tror jag inte att... återigen så... Jag tyckte att det var en rolig match att titta på. Med mycket fina sekvenser och så vidare. Och kul att kommentera. Men på något sätt så känns det som att ingen kanske är supernöjd. Speciellt inte kidsen. Som, det kändes som de hade det. Men ja. Men gammal äldst, som man brukar säga i branschen. Vi ska väl sy ihop det här för dagen och jag känner väl att det har varit en rolig kväll och kul att det är så många som 60 personer som tittar samtidigt. Det är vi otroligt glada för. Ni får jättegärna gilla kanalen så ni får upp notifieringar när vi går live. Inte för att vi, ja, det är inte jätteviktigt kanske, men ja, ni fattar. Vad var det med jag skulle säga då? Vi vill såklart tacka alla sponsorer. K360, Recover, Dialekt, Länsförsäkringar och Elite Hotel Academy. Framförallt Recover då, som är huvudpartner till seriespelet. Vi kommer under den här veckan eller nästa lansera utomhuskoa. För alla föreningsmedlemmar som är med, som kommer arrangeras på Citypaddel i vanlig ordning. Den kvällen kommer också Citypaddel tillsammans med Libro Paddel och Libro Paddelförening kommer vi ha en stor sommarfest på Elite Hotel Academia. Där vi kommer ha lite grillbuffé, lite välkomstdrink och lite efterrätt och DJ och spontandans och ja, men skandaler i sin allra bästa form förhoppningsvis. Och det vore jättekul om så många som möjligt vill vara med på den. Det kostar såklart en summa, men all den informationen kommer ut här förhoppningsvis i veckan eller kanske i början på nästa vecka. Den kommer vara den 15 juni. 15, ja, lördagen den helgen i alla fall. Helgen före midsommar. Där kommer det också vara 6 klasser. Det kommer vara 7 klasser. Det kommer vara herrar A, B, C. Det kommer vara damer A, B. Och det kommer vara mix A, B. På lite olika dagar och tider. Och med det sagt så får vi absolut inte glömma vår tekniksponsor William G. Som ni ser nere i högra hörnet där. Som har hjälpt oss göra den här sändningen. Och då gör vi även en shoutout till producent Johan. Som har varit med och hjälpt till jättemycket för att vi ska kunna göra det här. Vi tycker att det här är skitkul. Hoppas att ni tycker att det är lika roligt som vi gör. Vi ses om en vecka och får vi se om vi kommer ha någon... Ja, det är inte omöjligt att vi kanske kastar in en extra sändning om vi känner att vi får feeling. Men det vi i alla fall kan lova är att vi är tillbaka på om en vecka. Så stort tack och tack för att ni är med och spelar seriespelet. Och snart öppnar kommer snart öppna en anmälan också för er som inte är med nu och hoppar på till hösten. Men det kommer lite senare under våren här. Så att stort tack allihopa. Då lyfter jag patten och tackar. Adjö!
6 pinnar nu.